What? Jävlar! Yes. Groups in contact. Yeah, sir, sir. Hostile patrol. Hand it down. Vänta, de kommer in. Här nere. Här nere. Break up. En till. Downed. Snyggt ping på taket. Det är en till down. Ja, jag ser honom. Jag ser honom. Han är där inne i tältet. Nu kommer han bakom dig. Jag tror han. Jag tror han. Han är död. Så stick. Huset bredvid har vi folk. Det huset, stora huset. Taket, taket, han är downad. Han är död. Där är en till någonstans. Åh, oh, med gött motljus. Ser inte ett skit. Down. Där inne. En down. Nej, jag bara vill. Downad. En till down. Två down. Fuck! Fuck! Grauen är så jävla god nu. Honens len. En down. En down. Han är död. Oof, jävel! Down han. Jag har tagit han som hoppar ner. Jag har inte sett en tredje. Break it. Wow. Down han. Snyggt. Höger. I bussen. Downa. Död. En till, en till. Här. Downad. Ja. Jävlar vad gott. Helvete vad jävla jobbig den skulle vara för att skjuta storjäveln. Jag tar nästa. No more, Mr. Nice Guy. Nice Guy. Det är så jävla kul med apan som röker på i sängen. Rulla en fet joint och lyssna på rock. Trött i huvudet så att det är, om man ska supa varenda helg. Ja, visst, jag skulle bli det i alla fall. Jag vet lillebrorsan. Men alltså, han super varje helg. Fredag, lördag, då super han. 19 tror jag. 19 tror jag. Ja, men inte mer riktigt. Här borta, nu ser jag. Crackad. Downad. Well
Downad! Fuck vad... Yes! Jag älskar detta! Nu drar vi. Här är öppen dörr här nere så vi kan kolla läget först. Who made you leader? Här nere. Down. Snyggt. Död. Snyggt. Jag tror du tog det. Ja, det är en till där. Innan jag kastar loading. Här är han ju. Död. Snyggt. Asmycket pengar.